Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna. Kära publik, vi har nu samlats här igen efter 20 minuters kissande, fikande, rökande och krökande för att tillsammans växa vidare. Så låt oss nu uppfyllas av den fantastiska växtkraften som finns här inne i rummet. Vi kan ju göra det tillsammans. Vi kan växa mot nya mål. Ni har ju redan löst biljetten och kavalleri är fordonet som ska ta oss vidare på vår resa genom kvällen långt ut mot framtiden. Det äran är vår och makten är er tills ridån skiljer oss åt. Amen. Så bygger de ett på Rusberget, bygger de ett i hamnen, så bygger de ett i almen, så blev det inget i Löberg, så bygger de ett i hamnen, så bygger de ett. Vår stad bara växer, vår stad bara växer, vår stad bara växer, ingen har råd att bo. Vår stad bara växer, vår stad bara växer, vår stad bara växer. Mellan en rattmuff och en vätextrasa. Han verkar bra som är på faren på mor. Men vad nöjd du ser ut för rasten. Rak i ryggen som en salt pinne istället för gammal ostkrok som du brukar likna. Har du vunnit på trav eller vad är det? Men låt bli, Ajax. Jo du, Björn Ragnar. Han mår som en prins, ja. Ska du veta. Som en prins.
Och jag ska faktiskt bli det också. Prins Walter. Jodå. Prins! Du! Ha! Du har väl inte köttat nog i din kropp för att kunna titulera dig till prinskorv? Stinker som ett gammalt surt isterband gjorde i alla fall. Ja, men Carl Philip hertigen av Värmeland och Sofia baronessan av Paradise Hotel har ju döpt sin prins och vet vad han ska heta. Ja. Heter det? Ja. Han ska heta Walter. Walter, det är ett namn för kungligheter som mig det. Men herregud, Walter. Han har väl ändå fått royalisthybris. Den nya prinsen ska heta Gabriel efter någon ärke. Ängel till inkokta ärke nöt. Walter är tredje namnet efter någon suspekt morfar i Tyskland. Det sa jag till dig. Det spelar ingen roll, Björn Ragnar. Prins Walter heter jag från nu och framöver. Eller ers nådlighet om jag har slips på mig. Slips! Du! Uäckligt! Har aldrig haft en slips på dig. Andra gången du hade slips var roligt fick navelsträngen runt halsen. Född med slips, Björn Ragnar. Jo då, fint folk kommer välklädda. Men ge dig så till dig! Men du, Walter, tänkte du på att när den riktiga lilla prinsen kom till världen så hade de privat rum på BB och barnmorskor upp över öronen och eget rum för presskonferens. Det är att skillnad på folk och folk, Walter. Ja, ända in i en björbjatte. Här ute i skogen kan den inte vänta. Tre minuter! Det är tre minuter innan ungen kommer. För då hinner den ut på asfaltvägen innan. Det heter verker, Walter! Amen. Ja, men... Ge dig då, Jax! Lever den? Det är så svårt att hitta pulsen bara. Ja. Åh, han lever! Gott! Varit med om värre, va? Ja, han har varit med om värre. Haha. Men du kommer väl ihåg hur det gick till för Glenn Gertruds barnbarn när hon skulle komma ut ur morsans göttepöse. Det blev bråttom där, Björn Ragnar. Så gick det till. Jamen, Ajax! Packad, allt är klart. Vi två ska bli tre och vi ska bli det snart. Verkarna är här, kommer väldigt tätt isär. Ungen är på väg nu med en jäkla fart. Titt på mig, jag har feeling. Hoppar in i bilen, kör mot BB full spett. Säger snällt till frugan, du får hålla tätt. Svaret kommer, osande och hett. Du är inte klok i sådans jävla sprätt. Den är nog här. Nu ska jag bli far, jag ber en bön och svär. Och svär! Han får trä. Jävlar! Josefina! Åker in till sidan, låter motorn vara på. Skallen bara snurrar, ska det verkligen vara så? Morrar på politiker snår. När jag ska få barn genom ett litet hår. Men hår! Vilket hår! Jag sa ingenting mer! Jag vill inte mer! Jag hamnar i panik! Minns att på. Ber att ungen
gråtar. Men på min hand. Du har jätteklipp i att sträcka händer. Men jag försöker inte ha så sätt. Det lyckas inte jättebra. Sluta, sluta och lägg dig ner. Utan BB så blir vi ej fler. Vi vill, men vi vill ej mer. Sitta tysta, medan ni på oss ser ner. Ett korsbyn nästa. Har aldrig varit den som pysslat med sport. Bollsinnen, nej, inte jag. Trivs bättre här, 12 meter bort. På avstånd jag följer mitt lag. Grönvit står jag bland familjer här i hejaklacken som blivit mig ett hem. Grönvit, så mycket annat skiljer, men här vi alla samlas varje gång det spelas match. Jävla hora! Åt en domare på plan. Grönvit, men tiderna förändras. Rollerna är omvända sedan Pennerborn tog vid. Det brukar gå skit, är vana vid dig. Nu vinner vi jämt, kan det vara ett skämt? Hur man hanterar att heja på ett lag som vinner, det vet inte. Ja, så jag drar.
Programmet presenteras i samarbete med Dina försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna.